when you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up, baby. Fill me right up. I remember when you lit me up with your touch. The fire within me, when I'm feeling empty, you fill me right up. Good morning, people. As you see, I am ready to go. För att Darwin ska till sjukhuset i Linköping, så jag ska följa med. Jag ska vara med honom för pappa har some stuff to do, I think. I don't know. So, I will be in the hospital with Darwin. Och sen så får vi se vad vi gör. Yes! Nu ska vi till sjukhuset, va? Ja. Vi ska till sjukhuset, va? Ja. Vad ska du göra där? Va? Va? Hallå? Prova kissa. Jag hör inte. Prova kissa. Prova och kissa. Som ni ser så är det snö. Snö här överallt. Det var jag som trodde att snön inte skulle komma igen. Men den har kommit nu 3 gånger. 4, 3 gånger. And I don't know, I don't like it. Förut gillade jag, men inte nu längre. För det är inte så mycket så att man kan gå ut och leka. Det är väldigt tunt, men ändå så är det vitt överallt. And it's pretty cold. And I don't like that either. Jag hoppas att snön går bort snart. Gillar du snö? Va? Sluta! Nej. Gör du inte? Jag hoppas snö. Jaså? Jag trodde alla barn gillar snö. Några kan gilla snö. Mm-hmm. Jag gillar sommar. Gör du? Ja. Good boy. Vad gillar du? Jag gillar sommar. Jag med. Ja. Äldste våningen. Vad är det där? Tugummi. Som du köpte? Du. Vilken är din? Nej, gör du. Hur har det gått? Var det kul? Ja. Sjukhuset? Ja. Vi kom ut nu, va? Mm. Och du var blyg. I am so tired. Vi har suttit här. Vi är fortfarande i sjukhuset, by the way. Vi har suttit här nu. I 4 timmar kanske. Very fun. Och vi väntar nu på pappa. Det kommer ta typ en halvtimme nu. Och ja. Yeah. Nothing much to vlog. So didn't do it. And he is tired. So am I. Vi sitter i bilen och väntar på pappa. Pappa är i taxikontoret. And vi har precis ätit kinamat. And we're so tired. Vi ska åka någonstans och köpa böcker till Darwin och Daron. För de har tjatat om det. För att de vill att vi ska läsa varje kväll. Innan de går och lägger sig. Ja. Och nu så väntar vi bara på pappa. And then we're off. Och jag vill sova. Jag är så himla trött. Att sitta i sjukhuset i 4 freaking timmar är inte roligt. Man blir verkligen trött alltså. Man blir verkligen trött. Så, vilka böcker har du tagit? Den här. Tillbaka igen på taxikontoret. What is life? Okej. Okay. Men vi var på Maxi som ni såg. Och vi köpte 3 böcker. Och så var det typ
rea den 24 februari på alla böcker. Och det var jättebilliga. Fast det, ja, det är 24 februari. Fast vi köpte 3 stycken för de tjatas. Och we're like, okay, whatever. Men vi skulle komma tillbaka 24 februari och köpa fler böcker. Men nu ska vi se. Nu ska du visa dina böcker. Här, ge mig en bok. Okej, det här är Pelle i djungeln. Som jag kommer läsa för dem. Nästa bok. Och den här heter Traktor Terror. Bonden Blom. Never heard of it, but we'll see. Och så är det samma, likadan Bonden Blom, fast det handlar om mjölkmysteriet. There we go. Och så köpte vi också en film. Det var så barnfilmer för 20 spänn. Like, how great isn't that? Vi köpte den här pingvinerna från Madagaskar. Operation Pingvinpatrullen. Och där ser ni 20 spänn! Vilket kap! Är du glad? Ja. Ja. Nu ska du läsa. Jag har mer böcker. Jag vet, men vi ska köpa nästa vecka. Då är det billigt. Yes? Det är så lång tid. Ja, men det är så, vet du. Det blir så. Men du är glad i alla fall. Och du ska överraska Darum. Ja. Darum vet inte att vi har köpt böcker. Så that'll be great. Han vet inte att vi har köpt en film. Nej, jag vet inte att vi har köpt en film. Barnfilm. Yes. Very nice.